4:30. It's gonna be interesting. God morgon! God morgon! Jaha, Ella tidigt också. Herregud! Hur ska detta gå? How shall this go? I västen. Vart ska vi? Filippinerna! Du har aldrig varit på flygplatsen. Detta är första gången. Kolla hur mycket folk. Hon chillar här. Hon äter där. Hon lilla där. Och jag vet inte, hon har öppnat sitt bagage. Hon packar upp. Hon bor här. Hon är framme. Varför skakar det redan? Här är det också sitta någon dag. Vad fan hände med ditt pass? Vad hände? Hon håller på att bajsa på sig. Du? Jo. For your safety, do have your seatbelts fastened. Keep your shoes on. 4 timmar senare. Om ens det. Men vi kämpar mot. Vi är framme till slut. Och henne, det är fett varmt. Det är fett klepigt. Nu går vi ut. Bo. Snyggt. 5 längst ner kanske. Så han hämtar oss ungefär vid 9, 8:15. 1 timme från nu, säger det. Wow. 1 timme. Ja, detta är ju fan inte Northwest här inte. It's not Northwest. Vi har en balkong. I mean, view is not important. Ja. Gud, vi ska duscha. Alltså, kan du se? Vet du vad jag Jävlar! Ingen rör någonting, vi ska ha ett kom.